Stop. De är iväg, galopperar, gör ett ultion face. Här kommer fem Brother Bill. Galopp då även för fem Brother Bill. Två power, sju clickbait är emellan, tio ekury det. Två power har ledningen, här kommer tio ekury det. Med några längder ner till tre Union Forces, sju clickbait. Diskvalificerad nummer fem Brother Bill, Jorma Kontio. Två power ser ut att behålla ledningen upp till de första fem. Två power för 10 veckor i det. 500 km tiden 07,7. Lucka sedan till Melander Duon 3 Union Forces 7 clickbait. Då det galopp även för 8 Milady Grace. 9 Aitos Kronos där i andra spåren bit ner till 4 Rotate. Två power för 10 ekury det som nu finns i andra spår bjuder då ryggen till 9 Aitos Kronos fram i ledaryggen 3 Union Forces 7 clickbait 3 på Innelberg tränat 2 power där framme har travat kilometern gör det på tiden 12,9 med en bra bit ner till 4 Rotate 1 Ultion Face där bakom 8 med Lady Grace. Årets upplaga av Solvalla Grand Prix är ute på slutrundan, drygt 900 meter till linjen, två power anför. Har tio ekry på utsidan i ledarryggen, tre Union Forces. Där bakom i andra spår, nio Aitos Kronos på innen, sju clickbait, därefter ett Ultion Face Rotate. Ledande två power har travat 1500, gör det på kilometertiden 12,6. På utsidan 10 ekury det. Bra med där bakom 9 Aitos Kronos innanför den 3 Union Forces. Clickbait med som femte. Power ekury det utvändigt de här i mitten av svängen. Därefter 3 Union Forces 9 Aitos Kronos. Strax är de vid upploppets början på innen 2 power power ekury det. Här kommer 9 Aitos Kronos längre ut i banan. Två power ekury det är den här kompen. Aitos Kronos längre ut i banan. 10 ekury det för 9 Aitos Kronos som närmar sig. Ekury det eller Aitos Kronos. Det är Aitos Kronos!